Hej och välkommen till Annikas ljudboksmys. Idag är det första advent här hos mig. Så jag ska berätta om en bok som heter Konsulten som inte ville bada. Den är skriven av Mikael Bergstrand och inläst av Björn Kjellman. Huvudpersonen i boken heter Kenneth och han är konsult. Han lever i en flashig lägenhet i Västra Hamnen i Malmö. Han och hans sambo har bra ekonomi. De äter på lyxiga restauranger eller beställer hem lyxig hämt mat. Och han tycker att han har världens bästa liv. Ända till den dagen, en fredagkväll, och hon berättar för honom att hon vill separera. Då blir det ju såklart en jätteförändring hos Kenneth. Och han börjar dejta lite. Han träffar en polare som han går ut med. Men så småningom behöver han lösa det här med boendet. Och då visar det sig att pappan, han är uppvuxen på Österlen i Baskemölla, och där har nu pappan hamnat på ett äldreboende, så han kan bo i sin ursprungsfamiljens ställe då. När han flyttar till Österlen och så återtar han kontakten med sina gamla polare, och han försöker bygga en relation med sin pappa och annan ortsbefolkning, och då händer det saker med honom. Och jag stannar där. Vad är det då? Vad får den här boken för betyg? Ja, den får 4 ankor av mig. Och den fjärde får den vara för att inläsningen är så fantastisk. Björn Kjellman, jag behöver say no more. Ni vet att han är ju grym. Men det finns mycket kvaliteter i boken också. Den har en fin stämd humor. Det är Mikael Bergstrands signum, skulle jag säga. Och alla gillar det inte, men jag gillar det här med lite små dråpliga anekdoter. När han beskriver människor så tycker jag att det är humoristiskt. Men framförallt så tycker jag att behållningen av boken är att en livsstilsförändring kan leda till något nytt och något bättre. Och i det här fallet så blir Kenneth en reflekterande individ när han befinner sig i sin ursprungsmiljö i Baskemölla. Han börjar till och med reflektera kring sitt jobb. Han har ju som organisationskonsult har det ju bidragit till att man har fått sparken. Och det har han tidigare inte haft några samvetsbetänkligheter kring. Men nu får han det. Just det här att han får reda på saker om sina föräldrar när han bor gör att han kanske får en mer nyanserad bild av sin mamma som han har idealiserat tidigare. Det som gör att den inte får full pott är väl att jag tycker nog att slutet kändes lite tillkämpat. Som är ganska vanligt, att bara för att man vill ha ett lyckligt slut så bygger man upp en scen som inte riktigt känns realistiskt, som resten av boken gjorde. Så det var väl det som jag inte tyckte var 100, men ändå en bok värd att lyssna på. Så ha en jättefin dag. Hej och hå!